Det är lite vinnarkänsla när han kom in här för förbundskaptenen Jan Andersson. Ska du göra frågor? Så mycket. Nej, vi ska ställa frågor som alltid, men det har inte varit en vana eftersom vi började bevaka i Nations League också, där det ju bara blev en seger totalt. Men nu hittar man tillbaka på vinnarspåret då, Sverige, och en viktig sådan också i den här gruppen med tanke på att det är en femlagsgrupp då. Och Jan Andersson vet ju om de förutsättningarna när han nu tar mikrofonen och tar sig in till studion. Och vi säger varmt välkommen till dig, Janne, med vinna steg in i studion idag. Hur känns det? De sista sex har jag vunnit fem som förbundskapten, så det känns rätt så bra. Hur tänker du då? Vi har nu fyra matcher då innan vi förlorar mot Belgien. Jag räknar ju alla matcher, men det känns väl bra, och det är ju ingen 5-0 match egentligen. Vi är ju inte så där överlägset mycket bättre än dem totalt sett. Vi är bättre och vinner rättvist, precis som inte var 0-3 match i fredags. Då kan vi prata prestation och resultat. Så totalt sett ändå en match där vi kontrollerar matchen rätt igenom, tycker jag, på ett bra sätt. Men första halvlek inte tillräckligt på och inte tillräckligt initiativrika. Så det andra halvlek som lossnade lite och får bra effekt på bytena. Vilket är roligt att de här killarna kom in och bidrar. Så jag är totalt jättenöjd såklart med segern och med 3 poäng. Men du utvecklar inte vad du menar inte riktigt på. Nej, på det. Det är ju ingen som går ut vill vara på. Ni som har spelat fotboll, ni tre, inte du. Men ni alla vill ju vara på. Men så är det omständigheter som gör, man kan vara lite osäker. Man spelar med dem man inte spelat med innan. Och man kanske inte är i bästa fysiska form. Och man har förlorat en match med 3-0 för några dagar sedan. Det finns ju med hela tiden. Så det är inget dåligt vi gör, men vi är inte tillräckligt tydliga i det vi gör första halvlek, tycker jag. Sen blir det bättre andra halvlek. Jag tycker vi är på ett annat sätt. Och sen är det lätt att säga när man gör mål. Så det här, så hade vi fått första målet mot Belgien, så hade vi suttit på något annat i fredags också, kan jag säga. Så att det är ofta så, målen sätter matcherna, och idag gjorde det väldigt tydligt. Och roligt med de här spelarna som kom in och får göra mål och poäng. Men hur märkte du att det släppte lite, Sebastian var inne på det här efter matchminut 60 ungefär, att det var lite mer framåt? Lite, ja, jag tyckte att vi har ju liksom en del spelare som inte har spelat sådär jättemycket i sina klubbar, som inte var vana vid att spela med 2 dagars mellanrum. Så är det. Men jag tror att deras, jag sa till Peter på bänken att de börjar också bli lite trötta av seger. Så det märktes liksom en bit innan, de spelade också fredags. Så de började också bli lite seger, tyckte jag. Och då, när vi fick in några nya spelare med energi, så blev det väldigt bra. Så nej, ja, som alltid är svårt att analysera direkt efter, men det är klart det är roligt att vinna, och det är roligt att göra 5 mål på hemmaplan inför publiken efter matchen i fredags och sådär. Så att det, vi tar med oss det här och så kör vi på. Vi tar med oss en fråga från Bojan också. Fråga från Bojan? Ja. Alltid en fråga från Bojan. Men tänk dig i början på matchen också, direktiven du pratade om. Ville du ge dem direktiv att vara lite mer framåtlutad, att vi skulle sätta högre press? Ja. För det kändes som att 3-2 var de hela tiden och kunde spela sig loss. Ja. Trots att de var sämre individuellt. Problemet är ju att de här är ändå inte så tokiga. Så om du har tittat på deras matcher när de spelar, så de har en individuell skicklighet och kan faktiskt liksom lösa situationen. Så ska man gå högre, så måste man gå högre tillsammans väldigt tydligt. Vi hade sagt bara gå högre på hemmaplan. Men vi fick inte riktigt bättre i dem. Så det var en del vi kunde ha gjort bättre. Jesper Karlsson är glädjande. Ja. Min fråga, jag vill inte vara för negativ, men 8 minuter på 2 matcher. Ja. Hur är tanken med honom med tanke på att han är i sin livsform? Han ger den något extra. Han är i sitt livsform. Han har gjort det bara sista månaden. Innan han var skadad 5 månader förra hösten. Sen så gjorde han knappt några poäng. Alltså nu har han på sista månaden. Han har varit jättebra innan också. Jesper pratade ett långt snack med honom igår. När jag bytte in Anthony, så säger jag till Anthony, så till Jesper, att han ska stå för isbacken i första krysset. Bara. Så det gör han det. Så det är jag jätteglad för det. Sen kan vi diskutera val av spelare, och det kan vi hålla på med hela jävla natten. Jag tänker mer syn på honom. Ja, ja. Jesper är ändå, ja. Det är inte populistiskt. Men du tycker att han är fantastisk. Ska inte Alexander Isak eller Viktor Gyökeres, vem ska inte spela då? Ja, men jag pratar om 8 minuter på 2 matcher. Ja, men vem ska inte spela? Det är ingenting personligt. Nej, vem ska inte spela? Jag får ta ut 11, vem ska inte spela? Vem har du ändrat information? Vem vill ha 4-4-2? Spela 4-2-3? Om du har någon ska ursäkta mig, du får göra precis vad fan du vill. Åka inte med det. Varför är det personligt? Du kommer in och säger att du har varit sista 5 av 6 matcher. Du har varit med 5-0, så står du och gnäller. Jag gnäller inte, jag frågar om Jesper Karlsson. Det är en spelare som kommer in i mål på andra plats. Det är ju jätteroligt att gå in i mål. Jo, men det är ju ett sånt glädje. Jag vill bara veta. Det är så här, när jag kommer in till den här studien, så har du stått här och tjatat
ingenting om allting. Ja, det har jag. Allt jag har tjatat. Ja. Och jag frågar den här frågan. Gånger, för jag åker inte stå och prata. Du behöver inte. Det är så jävla dåligt. Ni är fyra man som konfronterar mig. Vem? Jag frågar en med 5-0. Men du börjar defensivt och har vunnit fem av de sista sex matcherna. Så förbundskapten måste sluta. Du har representerat 10 miljoner människor. Och du har fått någon som är yngre än dig. Vad representerar du? Sverige såklart. Varför ska jag inte göra det? Oh, vad? Vad är det för grej? Vad ska du säga? Det var bra. Varför? Vem ska du säga annars? Du har ju varit tränare och varit på högsta nivå. Ja, du har ju spelat fotboll på högsta nivå, eller hur? Ja, det är så dåligt. Det är så dåligt. Det är väldigt snackat från mig. Du pratar för mycket just nu, för du blir aggressiv. Varför? Vem ska du representera annars? Vilket annat land? Serbien, vill du säga det eller? Är det det vad du försöker säga? Janne, vad är det? Det är ett dåligt svar faktiskt. Janne, jag representerar dig lika mycket som alla andra. Nu pratar vi fotboll istället igen. Jag har också glömt. Det här svaret kommer inte jag heller glömma. Det är dåligt. Och det är ganska lågt för en förbundskapten att göra det och säga det som du sa nu. Vilka representerar du? Janne, då tar jag en fråga här istället. Janne? Jag ser till dig helt ärligt. Jag bara tittar på honom. Ja, avsluta, berätta någonting. Vad är du mest nöjd med? Nej, jag är inte nöjd med någonting. Det är helt kass, ja. Vi skulle ju säga att Jesper Karlsson i 10 minuter till så hade alla varit nöjda. Det är så tråkigt att höra. Om jag kommer hit med frågan med 3-0, då får jag vara defensiv och prata. Vi vann med 5-0 så ska jag vara defensiv. Ni står fyra man och ska konfrontera mig med frågor. Men det fy fan vad dåligt. Det har inte gjort, Janne. Tack för idag. Vi ses en annan dag. Hej, hej. Det tack så mycket. Janne Andersson, förbundskapten. Och så lyssnar vi till kaptenen istället av Victor Nilsson Lindelöf. Victor, EM-kvalets första 3-poängare är inspelad. Det måste vara en lättnad. Ja, nej, verkligen. Vi ville ta revansch efter förlusten senast och vi måste 3 poäng, 5 mål och hålla nollan, så det gör alla nöjda och glada. Ja, men precis, du är inne på det. 5 gjorda mål framåt, håller nolla bakåt. Finns väl egentligen ingenting att klaga på ikväll? Nej, om man kollar på resultatet, absolut inte. Sen självklart så finns det saker i spelet som vi kan göra bättre. Men ja, om man kollar på resultatet så är det ju fantastiskt och det ska vi alla vara glada över. Mentalt, hur viktigt tror du att den här segern var för det här laget just nu? Jag tror att det är jätteviktigt. Det är alltid viktigt att vinna matcher. Det är alltid självförtroende och energi till grabbarna. Och, återigen, efter första förlusten så vill vi komma igen och vi får en väldigt, väldigt bra seger idag. Det kan vi bara bygga vidare på, så det är fantastiskt. Vad är du mest nöjd med idag? Att även om vi inte spelar vår bästa fotboll så håller vi ändå lugnet och tålamodet. Och kommer till bra ytor och som sagt det är 5 mål och håller nollan, så att det är väldigt nöjligt. Och just ur ett försvarsperspektiv, det faktum att ni håller nollan för första gången på 6 tävlingsmatcher. Vad betyder det när backlinjen igen idag är nykomponerad på många sätt? Det är inte samma där, det är klart att det är väldigt viktigt för oss. Det är alltid som försvarare spelar alltid hålla nollan, så att ja, när vi gjorde det idag så klart vi alla är nöjda och glada, men det var för att alla i laget gjorde ett väldigt bra jobb, så att nej, grymt. Nu blir en liten paus för landslaget innan ni samlas igen i juni. Hur stor skillnad är det att samlas då med en sån här stor vinst i ryggen kontra om ni skulle kommit dit efter ytterligare en förlust? Det är jättemycket för oss. Det är klart att om vi hade inte fått massa bra resultat idag så hade det varit oerhört tungt. Så det är klart att det ger oss ett extra skjuts och vi har en väldigt viktig match då i juni som vi måste också vinna. Till sist, du delade en lång kram med Janne Andersson ute på plan efter slutsignalen. Vad sa ni till varandra? Han gratulerade mig bara för en fin insats och för att jag tog ansvaret extra mycket idag och peppar igång grabbarna. Tack så jättemycket. Ja, en nöjd lagkapten efter den där segern och vi kommer självklart att prata kring Janne Anderssons reaktioner efter med Victor Jökers. Vänligheten att komma till oss efter den här matchen. Grattis till segern och till målet. Tack så mycket. Tack. Hur upplevde du matchen? Nej, de var ganska bollskickliga och spelade ut ganska bra stundtals. Sen så var det några gånger vi vann bollen högt upp i första halvlek där vi kanske kunde ha gjort det bättre. Men jag tycker det brukar vara så här mot sådana lag att man över 90 minuter visar att man är bättre. Så det gjorde vi då. Så det var skönt. Hur svår match var det egentligen med tanke på förutsättningarna också efter det som hände mot Belgien och komma ut i ett pressat läge så här tidigt in i EM-kvalet? Det är klart det var tufft efter i fredags, men man måste ju släppa de matcherna man har spelat och fokusera på den man har. Och jag tycker vi gjorde det och vi, över 90 minuter gjorde vi en bra match.
Hur väl passar sånt här motstånd dig också med tanke på spelstilen i din championship med Coventry, att det blev rätt mycket stångare, så du vann oerhört mycket närkamp och viktiga bollar ute. Hur upplevde du det? Ja, det var mycket.